It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. You cannot know from where it came. It's the way you cross the floor before you head on out the door. It's the figure on the wall. So many times I heed the call. It's the silence of the room. The way you turn before you bloom. Another shadow for the blind. I think I'm gonna lose my mind. När vi var här tidigare idag så gjorde vi en liten koll för att se om det kanske blir några utslag och sånt där. Och då fick vi faktiskt utslag. Alltså det var konstant hela tiden på K2-mätaren. Och sen bara helt plötsligt så försvann det. Men det var som att den liksom gick runt. Typ. Man höll kvar den på samma ställe och då var det ganska mycket. Sen helt plötsligt så gick det ner en, gick upp, sen försvann det, sen kom det tillbaka. Det var liksom... Ja, det var verkligen... Ja. Ja. Så vi tänkte se om det kanske händer samma sak igen nu eller om det har försvunnit helt och se om vi kan hitta några likheter och skillnader och sånt. Mm. Så ja, det kan ju inte varit elen som gjorde så. Alltså att det var där och sen inte och sen ja. Hade det varit el så hade det varit konstant hela tiden. Mm, och så var det inte. Det skiftade. Ja, vi la den ju stilla helt. Mm. Ja, precis. Så det var lite konstigt. All right. Ska vi kolla med den där på den där? Se. Jag startar den. Oh. Den är inte helt upptagen. Är kattbollen på? Ja. Mm. Och nu ger det ju slag för mig. Mm. Mm. Men nu slutar det. Nu. Det var jättegott. Ja. Om vi har någon med oss här så får ni jättegärna gå nära våra mätare. Då kommer det jättefina lampor. Är det din? Ja, båda. Kan ni göra det igen? Kan du komma hit till oss? Bra, ja, ännu mer. Bra, ja, ännu mer. Mm. Intressant. Var det inget mer här, Navin? Nej, inte här borta. I alla fall inte just nu. Nej. Här är det. Lite. Det blinkar bara. Mm. Mm. Nu kommer det lite. Mm. Ta med oss då och gå och gör en liten rundvandring. Jag kan ju testa, jag ser jättemycket fram emot PMB:n alltså. Ja, det är en ny grej som ska göra. Exakt. Kan Navin demonstrera sen hur det fungerar? Ja. Jag går in i kammaren. Här var det ju såhär... Ja, här gjorde vi ju igång typ läggen. Så vi var här inne och gjorde en koll, typ. Och då var det konstant på typ två lampor, nu kom det lite här. Men sen helt plötsligt, alltså i hela rummet var det så. Sen helt plötsligt så försvann det helt. Och det var verkligen ingenting i hela rummet. Alla samtidigt. Det är alla samtidigt. Och då är vi ändå stilla mitt i luften så här finns det ingenting. Där är det väl. Men det där går inte igång, det är ett bra larm.
Om det var någon som gjorde det där, kan du göra det igen? Det är intressant att det liksom går igång och sen ingenting. Ja. Och sen... Jag menar, det är ju mitt i luften så det borde inte vara el. Nej, men det är ju inte el. Det är, jag vet inte varför det är så. En sak man måste tänka på är att golvet är ju väldigt snett. Så om de där går igång, om de ligger på golvet, om vi är nära så kan det ju, skulle det kunna vara att man går så här. Ja, nej, inte nu. Ja, men på vissa brädor är ju... Så nu rörde det sig för att vi gick, fast den blinkade inte för att... Ja, det gick inte igång på. Sen så. Men det kan ju ändå vara bra om du... Det är någon Ja, man kan ju testa först och gå så här. Och sen kan man ju se. Ja, det var här inne som det, vi fick... Var konstant liksom. När det rörde sig. Ja, det är det som här faktiskt. Här la vi den, men det var då det gick igång. Eller liksom kom och gick typ. Och nu är det ingenting. Konstant på den gula och den andra gröna. Ja, och jag står... Och nu är det ingenting. Precis här var det. Det här är lite konstigt. Det är inte ens någonting där. Nej, alltså här. Här det var hela tiden. Mm. Alltså verkligen, alltså här var det mest. Nu, ingenting. Inte ens vid skåpet. Alltså det här är faktiskt konstigt. Det där är inte ens nära dörren. Men här var också. Och här nere var det. Det var verkligen konstant allting. Vi trodde ju att det var el där inne. Ja. Men det kan det ju inte vara då. Om det var ju helt galen där liksom. Ja. Och vi har ju inte stängt av några mer lampor eller något sånt. Nej, vi kan inte ha något. Vi stängde av alla, sen började vi kolla. Gud vad skumt. Ja. Vi kollade lite först. Men sjukt. Och jag kommer ihåg att Jenny satt här. Och så gjorde jag så här vänner. Och då gick den upp hit. Och hon bara, det är något som sitter i mitt knä. Och nu är det liksom helt... Ingenting. Häftigt. Ska vi placera ut PMB någonstans här? Ja. Kanske ut in mot den här gången här. Jag skulle kunna ställa den typ här eller där. Ja. Så att den... Ja, men precis. Ifall det är någon som går förbi så... Ja. Eller du. Ja. Fast det spelar ingen roll. För jag menar... Jag ställer den på den här. Här tänker jag. För att då är det mer rakt. Mm. Ja, så kommer det låta om någon passerar. Vi kan ju bara... Jag tänker den får den kan stå kvar där, även när vi är där så. Borta och så. Ja. För man hör ganska tydligt. Mm. Absolut. Och jag hoppas att den går igång, för jag tänker det borde göra det. Eftersom att det verkar vara någonting som rör sig. Ja, precis. Så. Jag hoppas det. Det verkar helt... Nu är det helt dött här. Det där är jättemärkligt. Ja. Ingenting just nu. Här var det. För det var som... På hjulet. Allt är bjudet. Mm. Fast det bara blinkade. Ja. Nu ska vi se. Var det bara jag som tyckte det lät som att någonting öppnades? Ja, och det var... När vin som gick bara. Ja. Så här, du. Jaha. Så du har så mycket svårt. Här. Det är någon som sitter här. Mm. Hej. Jag blinkar. Ja. Det var jättesvårt. Jag blinkar också lite svårt. Ska
Kan du ta upp den lite, Maffi, som du har väl längre upp? Nej. Oj. Nej, det försvann det helt. Så fort du kom med kameran, då försvann det helt. Ja. Nu blinkar det jättesvagt. Här är den kvar. Svagt. Nu blinkar det inte kul, fast nu är det inte. Men det är så skumt alltså. När jag var här själv och kollade hemma, så kändes det som att det var vindpusten som blåste. Två stycken som kom så här på min arm. Men det är inget fönster uppe eller någonting, så det var också lite konstigt. Här är det också. Nej, nu försvann det. Det var som att den gick. Har vi någonting som går runt här? Det kan ju vara alltså att de inte riktigt vill vara med på film, typ. Att de går iväg då, för att när vi inte filmade, då var det ju konstant. Och sen helt plötsligt stängdes det och så. Ska vi se om det är lite kvar här borta? Nej, nu är det ingenting. Då är det ju... skumt. Då är det ju något. Det är fortfarande blink. Det blinkar fortfarande här på stolen. Då har den blivit stor. Här ser... här var det starkt. Eller inte starkt. Rödbetssalladen. Det är någon som sitter här. Verkligen. Höj den lite upp då. Nu försvann den nästan. Skumt. Ja. Och min stängdes av samtidigt som hennes liten låta. Det är typ lika över hela huset, känns det som. Ja, fast det är slut. Fast ja. Det här är fast ibland då är det inte så. Jag var på den där stolen, då var det blinkade lite. Precis här. Mm. Men inte nu. Kan någon komma och sätta sig här bredvid mig? Nu kände jag att du sa spindel. Ja visst, känns det som att det sveper förpsiklas lite typ. Ja. Och din lampa blinkar. Ja. Ja men det känns på riktigt så här. Här på den här sidan. Gjorde det. De blinkar här. De blinkar samtidigt. Här blinkar det också. Lite blinkar. Okej, tack. Kan ni gå upp till gult? Nästan gult. Det här var ju... Jo. Kom och ställ dig här. Hur luktar det här? Mitt här bara. Jo. Det luktar inte samma som på andra ställen i alla fall. Det kom bara helt plötsligt. Lite längre hit. Kanske. Ja. Här. Nej. Nej men alltså bara helt plötsligt när jag stod här. Jag ska inte säga inte visa något. För det luktade typ brandlöm. Jag kände lite lagar mat. Nej men... För det sägs ju att andar och sånt där förmedlar just lukten av rök. Är det sant? Ja. Nej, vad sjukt. Och sen jag kände verkligen. Ja, och det bara kom helt plötsligt. Det där har vi inte varit Nej. Med förut. Och inte det där spindelnats liksom. Nej. Alla de här tre blinkade. Eller löst likadant. Ja. Kan någon av er göra så här? Eller så här kanske? Ja.
Det lät. Du hörde också eller? Mm. Hörde ni? Nej, det lät. Som att jag knakar lite där borta. Kan du göra det där en gång till? Då kan vi berätta om det här. Ja. Ja, här är ju en trapp som ni ser. Nu har den börjat den där lysa. Ja, men det är ju för att jag är här. Ta bort handen. Pröva att ta bort handen. När vi... Och se om den lyser. Vadå? Det var handen. Här, nu får jag... Nej, gud, eller orange menar jag. Jag också. Men jag startar den här då. Ska jag starta den här? Jo, här med. Båda två. Ska jag starta den här? Här borta också. Inte nu. Här är det. Där som lyser där borta. Ja. Den lyser väl bara... Den lyser ju bara när någon liksom går förbi. Eller här vid den. Så det är ju någon som sitter där. Vadå, gick den igång? Men den har varit igång. Den har varit konstant hela tiden. Och nu är båda ja, de här min också. Konstanta. Ja, min med. Gud. Alltså. Titta alla. Men det är... Och det har aldrig varit så förut. Här. Inte här uppe. Va? Nej. Så fort man kommer ner i... I liksom där det inte finns något alls. Men så var det en gång där inne också förut. Att här uppe var det typ inget. Nej, i taket är det... Och när man gick ner. Ja, och här är det liksom på alla tre. Samtidigt. Nej, på alla. Den. Ja, på allas. Och den. Och på alla ställen liksom. Kan du få den där lampan där på stolen att lysa? Känner ni tryck ibland? Typ som att ni är under vatten och simmat alltså djupt ner. Nej, inte vad jag tänkte. Nej, jag kände det i början när jag kom in i det rummet när det var mycket, du vet när det när i kammaren. Ja. Nej, där i det här rummet. Då kände jag tryck och så för ibland så kommer det bara tryck. Kan det ha varit du? Kan vara. Men det är väldigt långt ifrån. Ibland så måste man vara jättenära den där, alltså bara så här nära liksom. Och ibland kan man vara hur långt bort som helst. Så de där är jag typ mest skeptisk på. Fast det hade varit en annan sak om den som ligger inne på den där fåtöljstolen där inne typ. Om den skulle börja lysa nu. Det är inte en chans att det blir liksom. Nu verkar det typ ha lämnat. Oh. Eller hade rört sig till en annan plats. Ingenting. Jag känner ingenting liksom. Nej. Inte än i alla fall.
måste vara uppe. Kan någon komma in till oss här i rummet? Någonting. Nej. Hej. Kan du göra det där igen? Kan du göra det där igen? Bara kort. Här, jag kan ha det. Nu klickar det här. Båda. Den du håller i. Ja, den håller i. Svagt. Jo, jättesvagt. Tycker också att det känns ganska lugnt. Är det ingen som är i skolan idag? Har alla också gått på sommarlov? Blinkar. Finns det någon rektor här då? Är det någon rektor? Lugn och fin, Ann-Kristin. Eller någon vaktmästare. Den tycker jag om. Ja, oh, här är det nu. Hej. Nu börjar det blinka mer. Alla de här kan blinka när de kommer in. Ja, det försvann. Emma hade det där och så nu försvann det. Alltså det försvinner. Jaha. Det här är inte öppet. Jag trodde det var.
för då fladdrar det till. Fladdrar det till? Lite halvera bara så här. Nu ska jag sätta på några koll på det. För det kan ju vara också om man går så blir det typ vibrationer i väggen. Men så var det på den där kulgrejen, då var det en kula eller några som fick en liten, men det var för man gick. Mm. Fast alla stod ju still. Nej, då gick Emma. Nej. Ja. Vem säger det som låter? Emma. Håll den där nere igen och testa. Det är bara när man vinklar den. Så här. Är de det för min? Jo, nu. Då blir den här också. Ja. Men då var vi håll den helt rakt. Nu då slutar det. Mm. Kan den här börja blinka så? Ju längre ner den kommer, desto mer blinkar. Om man gör upp eller så då? Ingenting här typ. Och om jag går ner? Nyss var det på gult här. Kan du visa Navin om du är här genom att korsa stängerna? Finns det någon här inne som sitter bredvid Novali? Har du bott här? Okay. Är det en man? Är ditt namn Ebba? Okej, tack, så vet vi. Så det finns en pojke och en man, eller? Riktigt.
Om du pekar någonstans vart du finns i rummet med båda pinnarna. Så den fick du bli. Okej, tack. Du visar dig för oss. Uttrycket. Längst bak. Längst bak. Menar du bakom mig? Kanske längst bak i... Skåpet, vi skåpet där. Skåpet. Bölde. Brukar du spinna? Ja. Då är det en som brukar sitta där. Det är inte vi pratar. Det är så mycket. Det är inte bra. En bildörr. Skulle du kunna göra smäll här inne? Faktiskt inte. Det finns inte. Lite osäker. Ja. Ja. Vill du försöka? Marin. Jag tyckte att jag hörde Marin. Det är rätt. Hur är det med? Om du går ihop, eller om du går ut med pinnarna när du har försökt att göra en smäll. Så vi vet när. Kan du gå och ställa dig framför vår musiklåda? Ställ dig framför den så kommer vi höra att du är här. Försöka igen. Okej. Kan mannen som är här ställa sig framför musikdosan? Finns det en källare här? Det är där. Där är vi. Där är en dörr stängd. Det är bara där vi går tillbaka. Tycker du att vi ska gå dit?
Okej. Okay. Om vi går ner till källaren kommer ni visa er på oss då. Spola bort. Spola bort. Ska vi gå dit nu? Hej då. Vi ses där. Vill du hej då nu? Ja. Hej, hej då. Det står att var god gå tillbaka in till ingången. Stäng det här är en utgång. Antagligen kan man gå tillbaka. Liksom. Varför lyser det? Ja. Nu får jag fick utslag. Är det någon flicka här? Är det här som är källaren då? Fast här är ingen källare. Nej, det är det jag tänkte. Det kan vara för vid trappan, inte den här utan den vanliga trappan, så är det en dörr bakom dörren som är låst. Ja. Vill du sitta ner? Nej, men jag kan stå. Okej, finns det någon här i det här rummet? Finns det någon som heter August här? Är det du som har sett den här rocken? Som hänger där. Har du varit nere vid undervåningen med oss? Om du går nära den där REM-podden som står där så kommer det pipa. Kan du göra det för oss? Har du bott här? Kan du peka vart i rummet du befinner dig? Med båda pinnarna. Okej. Okay.
Hade du någon fru? Finns hon här? Är det okej om vi avslutar det här samtalet? Tack. Du får inte gärna sätta dig här på soffan igen. Så kanske det här går igång. Och det verkar som att det finns flera energier här. Så... därför undrar jag om det finns fler än 5. Mm-hmm. Finns det fler än 10? Hur många? Ja, det är det säkert. Finns det över 15? Men oj. Nej. Men då undrar jag, vi pratade ju med August och vi pratade med någon som hette Ebba. Och det fanns någon som hette Karin. Och så fanns det en pojke. Och ni nämnde någonting om en flicka. Finns det en flicka här? Går ner. Kan du backa? Tack. Var det flickan som gjorde det där? Kan du berätta vad du heter? Det är jättesvårt att få in fokus på dig nu. Konstigt. Mitt. Så bra. Jag tyckte jag hörde ett barn. Jag hörde inte om det. Kanske det var Julia. Sicke igen. Det är någonting på F. Stina. Heter du Stina? Lösningar. Ja, Stina. Du är syskon med pojken. Så var det. Det är din pojken.
känner ni varandra i alla fall. Pojken är kompisar. Skulle ni kunna berätta vad pojken heter? Är det du som heter Sigge? Det är inte ditt fel, det var Emma. Mm. Hörde du hon sa förlåt? Ja. Hörde du? Care about.